Jag tror nog att de flesta av er har hört om de här bedrägerierna där någon påstår sig ringa från Microsoft och säger att ens dator är infekterad med något farligt program. Och jag trodde själv att det här var över nu, att det hade skrivit så mycket om det i media att det inte var lönt för dem att försöka bedra folk på det här sättet. Men jag hade fel. För häromdagen, då ringde några sådana här bedragare till min kollega André och påstod att hans dator var infekterad med ett farligt virus. Men som tur är kunde ju de hjälpa till. Okej. Okay. So that's the reason we are calling you, okay? You don't worry, I will help you, okay? Oh, thank you. They just told me that your computer is open. Yes, it's laptop and now I have opened the screen. What is Google? Internet, you have internet? Yes, I have internet. Go to internet page, okay? Open Google Chrome. Okay. Yes. Now, in Google page, you write down letter S, that's like sugar. Yes. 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 Det bedragarna försöker göra här, det är att få André till att gå in på en webbsida som heter supremocontrol.com. Där finns det en mjukvara som används för fjärrstyrning av datorer. Och det de kommer vilja är att han installerar den här mjukvaran så att de kan fjärrstyra hans dator. Supremocontrol.com. Supremocontrol.com, okay? Supreme Control. Hello? Hello? Yes. Now you click on search. Det som är lite konstigt här, det är att om jag hade velat fjärrstyra min dator hemma, då hade jag kunnat göra det med någon av Microsofts lösningar. Men nu när Microsoft ringer till oss, då vill inte Microsoft använda sina egna lösningar, utan de vill att man ska använda något helt annat företagslösning för fjärrstyrning. Lite konstigt, tycker jag. Are you sure that this is a Microsoft domain? It's a software. It's a software of Supreme, okay? Okay, so I see, so I should go to Microsoft.com, right? Listen to me, what can you see in your computer? Just tell me. I see some DNS records for supremocontrol.com. Yes, .com. You click on enter. In that Supremo, you get a Supremo official site, website of Supremo, you see? Yeah, but I'm doing a who is lookup first of all, just to check the domain. And. Okay. According to yes. Let me speak. Of course. So we are providing you a free software, okay? Yes. For the verify. So yeah. This software will help you to connect you to the IT department of Microsoft. So be very quiet. Tack så mycket för den. Ja, jag begriper verkligen inte hur hon inte kan förstå att vi har förstått att det här är en scam och ett bedrägeri. Oavsett vad, för att försöka komma vidare med det här så ger jag ett förslag på lösning. Vi kanske skulle använda Skype istället, för Skype är ju en Microsoft-produkt. This is not a Microsoft domain. Okay. You understand? I see. So I should use Skype because you are on Skype, right? Sorry? You're calling from Microsoft and Microsoft owns Skype. So I should use Skype to connect your technician, right? So, first of all, I show you the problem. Then you will understand me. Okay. Then you will know that we are calling you from Microsoft. Okay, so okay. Just look at your keyboard. You see the keyboard? I see the keyboard. I see a Windows Microsoft logo button, yes, I do.
Det hon försöker göra nu, det är att få mig till att starta Event Viewer i Windows. Och det är ett ställe där man kan se systemhändelser som har hänt i operativsystemet. För den oinvigde normalanvändaren så ser det bara jättekonstigt ut. Och när vi hade fått fram den här informationen så hade hon påstått att ja, men kolla här, det där är ett virus. Alltså är vi Microsoft, alltså är det helt legitimt att vi hjälper dig att ta bort det. Vilket det självfallet inte är. Are you pressing enter from your keyboard? Yeah. And what can you see? Tell me so I can help you. Yeah. May I just ask you one question before we continue? Yeah. Because since you probably already figured out, I know that this is a scam call. And I'm actually doing some research on scam calls from Microsoft. And I wonder if you can answer a couple of questions that I have. Tell me. Yeah. From what country are you calling? Av någon anledning så kopplade hon över mig nu till en helt annan telefonist som jag fick prata med istället. Are making these scams to try to figure out where they're calling from and how they profit. And can you tell me something about your model of profit? Will you try to sell me some kind of software or? So listen, we are not trying to scam you, okay? We can give you the proof that we are calling you from Microsoft, okay? They're not trying to scam you, sir. Yeah, I've already done the traceback, so I know that you are. But would okay. you like... Would you... get lost? He's sad. Ja, så kan det gå. Kom ihåg, Microsoft ringer aldrig på det här sättet och påstår att de ska hjälpa er att ta bort ett skadligt virus från er dator. Och det gör inte Apple eller Google heller för den delen. Så får ni ett sånt här samtal, lägg på. Om ni får ett mejl från någon av de här operativsystemstillverkarna där de skriver att ni behöver vidta någon åtgärd, lita ändå inte på det som står där. Om de uppmanar er till att klicka på en länk, gå istället till operativsystemstillverkarens webbsida och leta upp den sidan som det annars länkades till. För risken är att det är ett scammail och att ni leds in på en infekterad webbsida som i sin tur infekterar er dator. Det absolut bästa skyddet man kan ge sin dator, det är kritiskt tänkande och sunt förnuft. Men det finns också tre stycken tekniska åtgärder som jag gärna repeterar i såna här sammanhang. För det första, håll datorns operativsystem uppdaterat. Så kommer det en uppdatering till Windows eller Mac OS 10, installera den. För det andra, se till att hålla webbläsaren och dess insticksprogram, till exempel Adobe Flash, uppdaterade. Och för det tredje, ha ett bra antivirus som blir ett extra skyddsnät och tar bort skadliga program om de väl lyckas leta sig in på er dator i alla fall. Med det sagt hoppas jag att ni hade lite kul åt det här samtalet på samma sätt som jag hade och tackar så mycket för att ni har tittat. På återseende.